på konserthuset i Helsingborg. En underbart positiv grabb. Jag blev mycket förtjust i honom. Och med tiden när jag var där nere så upptäckte jag att jag hade inte känt till honom alls. Och jag märkte också hur oerhört populär han är i den delen av den södra delen av Sverige. Här kommer han, Håkan Brink! Tack så mycket! Nu är man här och var i folk och där, ja. Stor ära för mig att få vara på Skansen. Det är en ära för oss att ha det här. Och jag kan berätta för er, och nu vill jag ha lite respons. Det är första gången som Håkan är med i TV. Och passa er tjejer, han är livsfarlig. Ja. Berätta, istället för att ställa en massa frågor. Ja, folk är nyfikna nu. Ja, berätta om det. Jag kommer alltså från Helsingborg, Sundets Perla. Och kombinerar musik och teater, kabaréer, folklustspel, barnteater. Och faktiskt också har vi ett band i Helsingborg som heter The Rockers Radio Band. Som spelar 50-60-talsmusik. Och där åker vi runt lite grann på festivaler och försöker roa folk så gott vi kan, vilket ofta går väldigt bra. Vad är det? Vad skrattar du? Ja, nej, jag håller med er. Ja. Med den äran. Och med anledning av det så har vi, tänkte jag ta med en låt från Rockers Radio, nämligen att hylla allas Robban Broberg på mitt lilla speciella sätt, eftersom han är så många tjejer och damer överallt. Han fyller år imorgon, va? Imorgon fyller han år. Ja, det får han i present av oss. Ja, han har inte hört det nu. Håkan, tack så mycket. Scenen är din. Yes. Änderna. Jag lägger denna. Har ni det bra? Ja. Oh. Kan ni säga hejsan? Svejsan. Hejsan. Svejsan. Åh, jättesnygga tjejer, det är det bästa som jag vet. Jag blir så passionerad, jag blir jättevarm och het. Du vet. Och även om jag inte känner dem, och det gör man ju inte, drar jag här inne med, så får jag lust och springa fram och ropa hejsan! Och lite hejsan! Men jag måste heja, måste heja. Glömmer aldrig händerna vara vast och gick fel i ångerna och röken och kom in på damavdelningen. Och även om jag inte kände dem, och det gjorde jag inte, är ni med? Så får jag lust, vänta, och springa fram och ropa hejsan! Och lite hejsan! Sanningen och säga är jag världens Don Juan. Jag flörtar med så många flickor jag någonsin kan. Alla. Och även om de inte flörtar tillbaks, och det gör de ju inte, fast man vill det. Varsågod. Får jag bara. Så får jag lust hela Skansen och springa fram och ropa hejsan! Och lite hejsan! Och lite hejsan! Men jag måste heja, måste heja, måste heja mig. När jag ser det tjusig tjej, jag måste heja, måste heja, måste heja mig. Annars kan polisen ta mig. Jag måste heja, måste heja, måste heja mig. När jag ser det tjusig tjej, jag måste heja, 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 måste heja mig. Och inte springa fram.
Hamring. Vilken härlig. Förstår ni mig? Håkan, du kan gå ner till entré och hämta lönen. Du får ett paraply också. Stå Skansen på. Ja, det är gott. Jo, vi hade väldigt roligt.